Så härligt att få fira gudstjänst tillsammans. Och nu ska vi gå in i ordet. Och jag skulle vilja återkoppla till det jag talade om i september. Om vad är ditt mål hösten 2020? Och jag talade utifrån Paulus liv då. Och de två frågorna som Paulus ställde i samband med att han fick möta Jesus. Vem är du, Herre? Och vad vill du att jag ska göra? Och Paulus får instruktioner att gå in i Damaskus och vänta där och att han ska få mer svar då. Och då står det så här, lyssna på det som står i Apostlagärningarna kapitel 22 och vers 14-15. Och då kommer Ananias med en hälsning från himlen till Paulus. Och då står det så här, då sa Ananias, våra fäders Gud har utvalt dig till att lära känna hans vilja, att se den rättfärdige och höra rösten från hans mun. Och du ska vara ett vittne för alla människor och vittna om vad du har sett och hört. Och jag talade om just detta, hur kommer det sig att Paulus kunde utföra så mycket för Jesus? Jo, därför att den första frågan var så levande i hans liv. Vem är du, Herre? Jag vill lära känna dig, Jesus Kristus. Och jag talade utifrån de tre olika delarna som står här i vers 14. Om att lära känna Jesus. Att det handlar om att lära känna hans vilja. Att se den rättfärdige och att höra hans röst. Och den här längtan, den behöver vara levande i våra hjärtan hela tiden. Att det är det som driver oss. Den passionen. Och det här är ju just grunden i det kristna livet. Johannes 17:3 säger att detta är evigt liv, att känna Jesus Kristus. Och utifrån den passionen och den drivkraften kan vi sedan leva ut den andra delen av kallelsen som är uttryckt i vers 15 om att vara ett vittne. Och det är just detta jag skulle vilja tala om idag. Och lägg märke till att det står här att detta inte är någonting bara vi ska göra som att vi checkar av någonting på att göra listan. Nej, det här handlar om ett liv, en identitet. Att du och jag är vittnen. Och det står att en vittnes uppgift är att berätta om vad vi har sett och hört. Och hur får man de erfarenheterna då? Ja, vi kan se Jesus på avstånd. Man kan uppfatta, se vad han gör och kanske uppfatta också vad han hör på avstånd. Men det är först när vi kommer nära honom som vi verkligen hör vad han säger. Och kommer vi riktigt nära, ja, då känner vi också hans hjärtslag. Och rubriken för det jag ska tala om nu är just detta. Jesu hjärtslag, lika med dina hjärtslag? Frågetecken. Vad är det som Jesu hjärta slår för? Och du får gärna gå med mig till Matteus evangeliet kapitel 9 och vers 35. Det här kommer vara huvudtexten för det jag ska tala om. Så har du din bibel så får du gärna gå med mig till Matteus kapitel 9 och vers 35. Och där läser vi det här. Jesus gick omkring i alla städerna och byarna. Och han undervisade i deras synagogor och förkunnade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor. Och när han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem. För det var härjade och hjälplösa som får utan herde. Och han sa till sina lärjungar, skörden är stor. Men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han skickar ut arbetare till sin skörd. Låt oss be tillsammans. Herre, jag bara ber dig att det som ditt hjärta slår för också ska bli det som våra hjärtan slår för. Herre, jag bara tackar dig för det vi precis har läst här. Att du såg folkskarorna. Du förbarmade dig över dem. Du sträckte dig ut, Herre. Och jag ber dig, Herre, att när vi nu lyssnar på ditt ord, Herre, att du verkligen genom din helige ande ska röra vid våra hjärtan. Uppliva evangeliets kraft i våra hjärtan. Åh, Herre, skickliggöra oss och sända oss ut, Herre, till dem vi har runt omkring oss. Herre, jag ber om det. Kom, helige ande, i Jesu namn. Amen.
Så Jesu hjärta, det slår för människor. För de som inte har hört evangeliet. För de som är härjade. För alla de som är i behov av hjälp. Alltså, Guds hjärta slår för alla. Hans hjärta slår för dig. Han vill hjälpa dig. Han vill att du ska komma nära honom så att han får värma ditt hjärta. Och utifrån den värmen så har han också kallat dig och mig att ge den värmen vidare till andra människor. Så vad har du att ge? Vad består den här värmen av då? Ja, vad var det Jesus gav? Vi läste precis här att det stod att Jesus förkunnade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor. Det Jesus gav och levde ut var just detta evangeliet. Och vad handlar evangeliet om då? Ja, Jesus säger det väldigt klart och tydligt när han citerar profeten Jesajas ord i Lukas kapitel 4, vers 18-19. Så du får gärna gå dit också till Lukas kapitel 4, vers 18-19 så ska vi se vad som står där om evangeliet. Där säger Jesus så här: Herrens ande är över mig. För han har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig att utropa frihet för de fångna, syn för de blinda. Att ge de förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Hörde du vad jag nyss läste? Evangeliet talar om frihet för de som är bundna eller förtryckta. Hopp till den som är fattig. Syn för den som är blind och nåd till den som är dömd att misslyckas. Här tror jag det bara var ärliga för dig och mig och säga att här blir vi hemmablinda ibland. Vi inte ser vad det är vi har. Det talar alltså här om frihet, hopp, nåd och helande. Det är ju precis vad vår värld behöver. En värld där den psykiska ohälsan sprider sig, där kriminaliteten ökar, där sjukdomar tar människors liv och där hatet sprider sig, inte minst på sociala medier. Vem har då svaret på alla de här problemen? Är det Stefan Löfven? Gud välsigne honom och låt oss fortsätta be för överheten. Men det är inte Stefan Löfven eller några andra politiker som har svaret. Det är du och jag som har svaret. Svaret ligger i evangelium. Evangelium som bär uppståndelsekraft. Genom Jesu död och uppståndelse så är till och med döden besegrad. En kärlek som gav allt. Så till den gräns att det till och med Jesus gav sitt eget liv på korset. Förlåtelse som ger ett rent samvete. Hur många människor plågas inte av ett dåligt samvete? Och evangelium som talar om en Gud som är expert på omöjliga situationer. Ingen sjukdom står över namnet Jesus. Paulus säger så här, lyssna vad som står i Romarbrevet 1:16. Jag skäms inte för evangeliet. Det är en Guds kraft till frälsning för var och en som tror. Juden först, men också greken. Evangeliet, mina vänner, det är Guds kraft. Och det här ordet kraft, det är det grekiska dynamis. Alltså det som har gett upphov till att vi har satt ord på dynamit. Det är dynamit som du och jag går och är bärare av. Evangeliet har en sån sprängkraft. Och vi behöver inse vilken kraft det är vi har som kan sätta människor fria från syndens bojor. Och det är den medvetenheten, att detta får vara levande i våra hjärtan, det är helt avgörande. Du har världens bästa budskap. Eller låt mig uttrycka så här, du har till och med ett övernaturligt bra budskap som du är bärare av hela tiden. Det ger dig och mig frimodighet. Och koppla det sen till vad Jesus har gjort i ditt liv. Ditt personliga vittnesbörd. Där har vi dynamitkraft. Jag kommer ihåg under bibelskoletiden så jobbade jag som telefonförsäljare. Jag sålde bland annat strumpor. Och vi hade fått veta om den här produkten då, och hur den här, vad det var i de här strumporna. Hur mycket elastan och så vidare.
Och när man då ringde till folk så kunde man ju då berätta om så här, det här är kanonbra strumpor, vilken kvalitet. Och så fick jag ju den här frågan ibland. Ja, men har du provat de här strumporna? Så hade jag inte gjort det. Det är ju det här som är så viktigt. Kombinationen mellan kunskapen och den personliga erfarenheten. Det är det som gör dig och mig slagkraftiga när det gäller evangeliet. Och då kanske du säger, men jag har ju inget häftigt vittnesbörd. Jag har levt ett väldigt vanligt liv. Jag har liksom inte en radikal omvändelse så som Paulus hade att berätta om. Men vet du vad? Det uppmuntrande är ju att det hade ju inte Jesus heller. Men uppenbarligen så kunde hans vittnesbörd nå fram. Och vet du vad? Att du har blivit bevarad i tron trots av Guds nåd, trots allt det mörker som trycker sig på. Vet du vad? Det är något av det mest kraftfulla vittnesbörd som man kan ha. Använd det vittnesbördet. Så vad är din och min kallelse? Ja, vad var det Gud sa till Paulus genom Ananias? Jo, det var att vara ett vittne om vad vi har sett och hört. Han sa inte att vi skulle vara experter eller att vi skulle överbevisa andra om någonting. Det är den helige andes uppgift. Utan din och min uppgift, det är att dela evangeliet och berätta om vad vi har sett och hört. Och vet du vad? Det tar bort pressen, en onödig press, från dina och mina axlar. Men då kanske du säger så här, men det är ju fortfarande utmanande att vara ett vittne. Ja, och det vet Gud om. Och därför så är han med dig och mig just i detta. Lyssna vad som står i Apostlagärningarna 1 och 8. Men när en helig ande kommer över er, då ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Här har vi samma ord för kraft, dynamis. Att både evangeliet som du och jag är bärare av är dynamit. Men han ger oss också dynamitkraft för att vara det här vittnet. Den helige andes kraft. Det gör dig och mig frimodiga. Och då kanske du säger, men hur ska jag dela min tro då? Och då skulle jag vilja rekommendera dig att lyssna på pastor Joakims budskap om just detta. Hur du delar evangeliet med en människa. Och det finns på Livets Ord Play, du kan bara söka upp det där. Men kom ihåg att den helige ande är med dig. Han gör dig frimodig. Han ger dig dynamitkraft att vara det vittne som du och jag är kallad att vara. Tillbaka nu till Matteus kapitel 9. Och så läser vi vidare här i vers 36 igen. När han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem. För de var härjade och hjälplösa som får utan herde. Hur möter Jesus människor? Jo, det börjar med att han ser dem. För det är skillnad på att se och att se. Vid ett exempel i evangelierna så talas det om en blind man som kommer till Jesus. Och Jesus ber för honom, han rör vid hans ögon. Och så frågar han mannen, vad ser du? Ja, jag ser människor, men de liknar mer som träd. Och här tror jag det finns någonting som vi alla möter på. Ibland så blir bara människor runt omkring oss som träd för oss. Vi ser inte personerna. Men här så rör Jesus återigen vid mannens ögon och frågar, vad ser du nu? Ja, nu ser jag det klart och tydligt. Och det här tror jag behöver vara en bön i ditt och mitt hjärta också. Att vi ber Gud, rör vid mina ögon. Så att jag ser människor på det sätt som du ser dem. För hur ser Jesus på människor? Låt oss ta ett annat exempel i Nya Testamentet om Zacchaeus. Zacchaeus som var en man som bodde i Jeriko. Han var en tullindrivare, det vill säga att han jobbade för ockupationsmakten och tog in tullar från folket, från judarna själva då, till ockupationsmakten romarna. Och han var en skurk, han var en bedragare. Han tog in högre skatter och lade det i egen ficka. Och folket de avskydde sådana som Zacchaeus. Men vad gjorde Jesus
när han fick syn på Sackeus. Började han konfrontera honom och säga, du din skurk, vad är det du håller på med egentligen? Nej, han sa till Sackeus, idag vill jag komma hem till dig. Han ser förbi det där yttre skalet och så ser han ett hjärta som är i behov av läkedom, av frälsning. Ett hjärta som längtar efter Gud. Och läser vi berättelsen om Sackeus så var den längtan så stark att Sackeus till och med hade klättrat upp i ett träd för att få syn på Jesus. Och vad händer då när Jesus säger det? Idag vill jag komma hem till dig. Ja, Sackeus blir glad. Han välkomnar honom hem till sig. För när någon kommer nära Jesus, då kommer den personen nära Jesu hjärtslag. Ett hjärta med en ren kärlek, med en äkta kärlek som sträcker sig ut till varje människa. Utan några själviska motiv, utan som bara en sak i sikte. Vilket det står också här i Lukas 19 och 10 i samband med den här berättelsen. Att vad har Jesus kommit för att göra? Jo, människosonen har kommit för att söka upp och frälsa det som var förlorat. Och det mötet, närkontakten med Jesus, när Sackeus fick komma nära Jesu hjärta, vad händer då med Sackeus? Jo, det förvandlar hans hjärta. Han säger att hälften av det jag äger det är till de fattiga. Och de jag har lurat, de ger mångdubbelt tillbaka. Vad hade hänt här? Jo, ett hjärta i behov av hjälp hade kommit nära Jesu hjärta. Och då förvandlas det hjärtat. Jag tror ofta vi har en tendens att börja i fel ände. Vi ser på det yttre hos människor. Och så börjar vi döma åt höger och åt vänster. Men det är inte så som Jesus gör. Han ser inte till det yttre, utan han ser in i våra hjärtan. Han ser ett hjärta som är i behov av hjälp, som är i behov av rening. Och han förnekar inte synden. Jesus kompromissar aldrig med synden. Tvärtom. Han säger sanningen, och det var just den sanningen som drev honom till korset, där han fick lida för din och min skull. Men han vet att får han bara komma nära den där dyrbara människan, som i det här fallet Sackeus, får han bara komma nära, då kommer det hända någonting med den här människans hjärta. Då kommer det människohjärtat mjukna och då får hans kärlek upprätta och frälsa och hela det som är trasigt. Det är Guds förvandlande kärlek, evangeliets kraft. Det är Guds kärlek när det får komma nära. Och den kärleken, den helar på djupet och den övervinner allt. Så vad förmedlar Jesu hjärtslag? Det förmedlar passion i aktion. Jesus förfar sig inte, utan istället så förbarmar han sig över människor. Tillbaka till Matteus kapitel 9 och vers 36 så står det så här. När han såg folkskarorna så förbarmade han sig över dem. För de var härjade och hjälplösa som får utan herde. Det här ordet förbarma, det handlar inte om att stå på avstånd och allmänt tycka synd om. Nej, det handlar om någonting som rör vid det mest djupaste, innersta i våra väsen. Det är den typen av förbarmande som Jesus har med människor. Det rör vid Jesu innersta. Som det stod här, härjade och hjälplösa som får utan herde. Jag tänker också på Jesu ord på korset. När han lider en fruktansvärd död för din och min skull. Hur han uttalar där i förlåtelse, i kärlek. Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Guds förbarmande med människor, med dig och mig. Så hur når Guds förbarmande kärlek ut idag? Hur ser vi den i aktion? Ja, om vi läser igen då i vers 37 och 38 i Matteus evangeliets kapitel 9. Så står det så här. Han sa till sina lärjungar. Skörden är stor, men arbetarna är få. Be
därför skördens herre, att han sänder ut arbetare till sin skörd. Han vänder sig till sina lärjungar. Han vänder sig till dig och mig, till sin församling. Och han frågar oss, slår ditt hjärta för det som mitt hjärta slår för? Vill du känna mina hjärtslag för den här världens trasiga och sargade människor? Som är förblindade, förvirrade, slagna och i behov av kärlek. Som saknar en herde, någon som verkligen på djupet bryr sig om. Vill du vara en sån människa som bryr dig om? Och det Jesus uppmanar sina lärjungar, det är inte att bli en soloartist. Utan han talar om arbetare i plural. För det handlar inte om en superevangelist. Utan det handlar om ett folk som tillsammans, sida vid sida, arbetar på skördefälten. Och bejakar den troendes tjänst att vara ett vittne. Var finns de här skördefälten då? Ja, de finns precis där du är. På din arbetsplats, på din skola, bland dina vänner, bland dina grannar, i din bostadsförening. Där, det är precis där du är kallad att vara ett vittne. Du kanske säger, men jag får inte berätta om Jesus på min arbetsplats. Vet du vad, ord är en del, men våra gärningar talar om honom. Inte att vi är perfekta, men att vi är äkta. Att det vi säger är detsamma så som vi lever. För när de ser dig och ser Jesus i dig så kommer de se något annorlunda. Det kommer tala om Jesus för dem. Jag har idrottat en hel del i min uppväxt och varit med i olika idrottslag. Och det var så tydligt där. De visste att jag var en kristen. Det var inte så att vi pratade om det på varje träning. Men de tittade på mitt liv. Inte att jag var perfekt, för det har aldrig varit, kommer aldrig bli. Men att det fanns någonting äkta där. Att det fanns en verklig tro. Och sen när man var på en lagfest eller man var iväg på en turnering, en kupp eller man satt i spelarbussen. Ja, rätt vad det var så kom de där frågorna. Och jag kommer ihåg när jag var i tonåren och vi var iväg på en kupp. Och vi satt där på läktaren, jag tror vi tittade på något annat lag som spelade. Och jag bar en ring som handlade om ett inre beslut som jag visade på ett yttre sätt. En true love waits ring som handlade om att jag hade ett beslut att jag ska vänta med sex till äktenskapet. Och jag satt bredvid en kille och han frågade mig, vad är det där för ring? Och jag blev lite nervös, jag tänkte, för jag visste hur han levde. Och jag visste att det här var raka motsatsen. Jag tänkte, oj, undrar hur han kommer reagera nu. Kommer han bli arg? Kommer han att hånskratta mot mig? Så bara sa jag, lite nervöst vad det handlade om. Så satt han tyst en liten stund. Sen sa han, är det precis så där man skulle vilja leva? Och jag måste säga att jag blev chockad av det svaret. Vi vet oftast inte vad som pågår i människors liv. Men Jesus arbetar på människor. Och där är det så viktigt att du och jag är ett vittne där vi är, bland människor. Men du kanske säger så här, ja, men unge herr Asklund, det är en pandemi som pågår. Jag har jobbat hemifrån de senaste 8 månaderna. Hur ska jag då kunna vara ett vittne på min arbetsplats? Jag tror det är precis nu som Jesus uppmanar oss att vara offensiva. När du sitter i ett videosamtal, innan ni drar igång det där mötet, fråga den där personen, hur mår du? Hur går det för dig? Vad gör du för att kunna klara av den här speciella situationen? Så lyssnar du in. Förmodligen kommer du få samma fråga tillbaka. Hur mår du? Var hämtar du din energi? Då är du bara ärlig. Du får säga precis som det är, hur du mår och hur du känner. Men där har du ett perfekt tillfälle då att berätta. Jag hämtar kraft ifrån min kristna tro. Ifrån Gud som alltid är med mig. Som aldrig lämnar eller överger mig. Utan som finns med mig. Även i såna här svåra situationer. Eller så gör du en smart produktplacering. Där i videomötet. Du lägger fram din bibel eller din andaktsbok. Och den får ligga där. Vem vet, du kanske får en fråga. Vad är det där för bok? Och så säger du, vet du vad, det där är min favoritbok. Får jag läsa någonting som jag läste i morse som jag tyckte var riktigt bra?
Be den helige ande om kreativa idéer. Det här är en tid att vara offensiva. Att nå ut med våran kristna tro. Och där har du den helige ande som gör dig frimodig. Och som är med dig i alla olika situationer. Jag tänker också så här. Det är 4 veckor kvar nu till advent. Och vi går mot en jul som kommer vara väldigt annorlunda på väldigt länge. Jag tänker, nu har vi en gudagiven möjlighet att ta vara på den här tiden. Att ta vara på julens budskap. När människor går och ska handla sina julklappar i butikerna så kommer de höra evangeliet spelas i högtalarna. Och samtidigt så vet vi att det är en större ensamhet än på så länge. Här har du och jag en möjlighet. För du är bärare av det där evangeliet som kommer spelas i högtalarna. Det bär du på insidan. Det är dags, mina vänner, att vara offensiva. Det är dags att ta vara på julens budskap den här året. Och stå upp och vara ett ljus i den här tiden. Det är tid att be Gud om nåden nu. Att se människor så som han ser dem. Det är tid att närma sig Jesus så att hans hjärtslag blir också våra hjärtslag. Det är tid att passionerat agera och ha mod att ta initiativ för att sprida Guds kärlek. Det här är en livsstil som Gud utmanar oss att leva. Precis som jag sa innan, inte som soloartister, utan troende, sida vid sida, som den lokala församlingen. Att få sprida Jesu kärlek, att vara det här vittnet som Gud talar och som Gud kallar oss att vara i den här tiden. Det är en gyllene tid att lysa av Jesus nu. Jag skulle vilja ge dig ett härligt vittnesbörd här. Jag läste på Kristin Nordins Instagram. Kristin Nordin är hon som överser grottan, vår plats för hemlösa på dagtid. Där de får komma och de får mat, de får kläder, de kan få duscha och så vidare. Och där skrev hon så här, lyssna på det här. Tänk att goda handlingar mot våra medmänniskor kan vara som ljus i mörker. För 3:e året i rad ringde mannen till grottan idag. Han som vill köpa julklappar till mina gäster, cirka 40 stycken. Det skulle vara så enkelt för honom att swisha en gåva. Och det har varit stort nog. Men det vackra i det här är kärleken och omsorgen han lägger i de här julklapparna. Vi klurar lite tillsammans i telefon om vad vi tror skulle bli en bra julklapp. Vi pratar storlekar, färger och olika alternativ. Att jag får glädjen att dela ut de här julklapparna är bara en bonus och glädje för mig. Men när jag gör det och samtidigt berättar för mina vänner att den julklappen inte är från verksamheten utan från en privatperson som bryr sig väldigt mycket om dem, då ser jag att den kärleken går rakt in i deras hjärtan. Vi avslutar samtalet med att konstatera att de sargade och slagna människorna som grottan möter är så nära Guds hjärta. Gud sträcker sig alltid mot det svaga och trasiga. Lycklig blir man av att ge, om det så bara handlar om en julklapp. Fantastiskt, underbart att höra. Du kanske säger nu, men jag har inte råd att köpa 40 julklappar. Nej, men du kanske kan ge en julklapp till en granne. Eller om ni är familj. En familj, kanske barnen kan rita en teckning och ni kan ge den till någon äldre i eran trappuppgång. Eller som nu när löven faller och kanske ligger de löven där och täcker din gräsmatta. Ja, men kanske du ska ta och kratta även grannens gräsmatta. Så, var befinner du dig någonstans? Vad heter ditt skördefält? Vem har du i din närhet som är i behov av Guds kärlek? Vem kallar Gud dig att vara ett vittne för?
just nu så rör den heligande vid ditt hjärta. Han är så närvarande just nu. Han kallar på dig och mig. Han vill dra dig nära Jesu hjärta. Så att det där hjärtslagen som Jesus har blir också dina hjärtslag. Så att han får värma ditt hjärta och att du får ta den värmen vidare. Så vad är då första steget? Vad är det vi läser om här i vers 38? Det står, be därför. Bönen. Det måste alltid börja med bön. Det är där allting föds. Vi behöver be om arbetare till skörden. Arbetare som förstår vilken kraft det finns i evangeliet. Som ser människor så som Jesus ser dem. Och som känner Guds hjärtslag och blir befruktad av samma passion som Jesus har för människor. Så att det kan omsättas i aktion. Vill du vara en sån arbetare? Tack Jesus. Om det är så att du säger, ja, en sån arbetare vill jag vara. Så kan du bara lägga din hand på ditt hjärta. Som ett tecken till Gud. Rör vid mitt hjärta. Jag vill känna dina hjärtslag. Jag vill sträcka mig ut. Jag vill vara det där vittnet. Fyll mig med din frimodighet. Om det är din bön. Så bara lägg din hand på ditt hjärta. Så ska vi be en bön till Jesus just nu. Herre, nu bara tackar dig för var och en, Herre. Du ser var och en som just nu har lagt sin hand på sitt hjärta, Herre. Åh, den handen på det hjärtat, det representerar en längtan att få vara ett vittne för dig. Herre, du ser oss, Herre. Du vet, Herre. När vi har gått andra vägar, när vi inte har vågat stå upp för dig eller vara ett vittne för dig. Men Herre, jag tackar dig att du just nu ger oss ny frimodighet. Att du upplivar evangeliets kraft i våra hjärtan, Herre. Att vi får upp ögonen, Herre, för det evangeliet som vi är bärare av. Herre, jag tackar dig för att du rör vid våra ögon just nu, Herre. Så att vi ser människor så som du ser dem. Herre, jag ber om det. Och låt din passion i aktion, Herre, få ta tag i oss, Herre. Så att vi också går, Herre, och är det vittne som du kallar oss att vara. Herre, jag ber för den här jultiden, Herre. Åh, Jesus, jag ber dig att vi som aldrig förr ska få vara ett ljus för dig, Herre. Åh, Herre, att vi ska få skina av dig. Herre, att vi ska få berätta om dig, Jesus Kristus. Helig ande, ge oss kreativa idéer. Led oss till människor, Herre. Åh, jag bara ber om det, Herre. Jag tackar dig Jesus för det. Kom helige ande över oss just nu, Herre. Åh, vi bara ber om det. Helige ande. Åh, befrukta våra hjärtan, Herre. Åh, Jesus Kristus, vi behöver dig, Herre. Åh, den här världen behöver dig. Herre, sänd arbetare. Sänd mig. Sänd oss, Herre. Åh, vi ber om det. I Jesu Kristi namn. Halleluja. Tackar dig för det, Herre. I Jesu Kristi namn. Amen. Halleluja. Åh, den helige ande, han rör vid ditt och mitt hjärta. Åh, halleluja. Så underbart. Han är med dig. Han gör dig frimodig. Och det är lätt att fienden vill peka på gånger när vi kanske har eller tycker att vi har misslyckats. Men vet du vad? Lägg det där bara under blodet. Och så kliver vi vidare. Vi står upp. Vi är ljus för hans rike. Gud kommer använda dig. Den här veckan som ligger framför. Och den här jultiden. Fortsätt be. Låt det här budskapet få fortsätta röra sig i ditt hjärta. Och du har hört det de senaste två söndagarna, just detta om att vara ett vittne. Att vi kallar det att vara ett vittne om det vi har sett och hört. Jag skulle också vilja att vi gör så här nu. Att vi gör det här väldigt konkret. Att du tänker på en person. En person som du längtar efter ska få möta Jesus. Gör det väldigt konkret. Det kan vara en familjemedlem, en granne, någon på ditt arbete eller på där du pluggar eller studerar. Vem det än är, men gör det så konkret för dig. En person. Så att om jag hade frågat dig nu så hade du kunnat säga den personens namn. Så ska vi göra detta så konkret att vi ber en bön för den personen. Och du ber för just den personen som du tänker på.
Herre, nu tackar dig för att vi får be för de här personerna som vi var och en representerar. Var och en i behov av din kärlek, Herre. Som behöver möta dig, som behöver få evangeliet, Herre. Jag ber för den personen som jag tänker på. Jag ber för alla de personer som representerar dig nu. Herre, hjälp oss att nå ut. Hjälp oss att visa äkta kärlek till den här personen. Hjälp oss, Herre, att sträcka oss ut. Och låt den här jultiden få vara en tid, Herre, när vi på ett konkret sätt ger evangeliet till den här personen. Både i ord men också i handling, Herre. Jag tackar dig och jag prisar dig för det. I Jesu Kristi namn. Amen.